Hej! Hej! Och hej och välkomna till ett varv till med Nittanitt och Virkfröken. För nu börjar vi vår spännande resa tillsammans. Så nu är inte jag ensam här i kanalen, utan från och med nu så är det jag som heter Ann. Ja, och jag som heter Madeleine. Eller Madde. Ja. Och vi är två stickande arbetskamrater som nu har hittat till YouTube-bandet. Ja, precis. Ja. Du lurade med mig. Ja, det är jag jätteglad för, verkligen. Ja. Ja, jag var ju med förra avsnittet, eller förrförra, eller vad vi ska kalla det. Var det. Egentligen var det så att det var förra avsnittet, men det blev så långt med alla dina kvalar så att jag fick göra ett eget sen efter det. För annars hade det blivit 2 timmar långt istället för runt en timme som jag brukar hålla mig till då. Men det här tror vi också kommer att bli ett långt avsnitt. Vi får se. Men då får ni dela upp det i 2 eller 3 delar kanske så. Ja. Och så får ni ha en liten skön sticktid tillsammans med oss. I det här avsnittet som vi då kommer att säga att det är avsnitt 6. Även om det är Madde som mitt första så blir det ändå avsnitt 6. Så vi håller ordning på avsnitten. Så kommer vi först att ha en liten presentation av Madde och sen av mig. Vi kommer att prata om vad vi har på oss. Och vi kommer att prata om en aktuell kal. Lite färdiga projekt och lite aktiva projekt som vi har på gång. Och sen är temat för den här gången vantar, vantar, vantar. Mm. Vi har varit på designspaning. Mm. Båda två idag. Båda två. Mm. Min spaning är kanske inte så där djupgrundande, men ändå lite. Mm. Så. Mm. Och sen har vi ju fått ett önskemål från en av våra tittare. Mm. Som vill att du skulle visa upp dina sjalsvepningar. Hur du gör när du trär på dig sjalen. Ja. Och då tänkte vi att då får vi ta en i taget. För annars så blir det väl 3 timmar långt istället. Ja. Så. Alltså många av sjalarna använder jag ju på samma sätt. Ja. Så att vi kan väl ta några. Några, några stycken blir det. Ja. Och en kall till sen blir det nog som vi avslutar med. Som har med sjalar att göra. Ja. Gissa vad. Men okej då, ska vi börja med vem är du då, Madde? Ja, jag heter Madeleine, bor i Blekinge. Med min familj, bor på ett hus på landet. Jag har man och 3 barn och en hund. Och en orm. Ja, det är också ett husdjur. Ja, ja, hon är jättemysig. Hon älskar stickpåsar. Det är det bästa hon vet, krypa in i. Alltså, vi har inte samma smak när det gäller husdjur heller, Madde. Nej. Jag har stickat och virkat sedan jag var liten. Det var min mormor framförallt som lärde mig, men min mamma stickade också jättemycket när jag var liten. Och mormor, hon köpte till och med en bok, stickning och virkning för vänsterhänta, så hon skulle kunna lära mig att sticka och virka. Gick inte jättebra. Så det hela slutade med att hon lärde mig att sticka och virka så som hon gjorde. Och det funkat jättebra. Så det funkar fast du är vänsterhänt, så går det bra. Ja. Du har lärt in det. Jag har lärt mig att sticka som en högerhänt. Ja. Däremot nu, jag stickade mycket i tonåren. Och sen när mina barn föddes så var jag mycket inne på virkning. Virkade klänningar och mössor och gosedjur och allt möjligt. Och sen halkade jag mer och mer in på stickningen. Och då upptäckte jag att när jag stickade rätamaskor så stickade jag dem alltid vridna. Så det är väl någon sån grej som liksom ligger kvar där. Så då fick jag lära om lite. Okej. Ja, har du några andra intressen då, förutom att du har husdjur och stickning och virkning? Ja, bra fråga. Jag läser ganska mycket. Tycker om att läsa böcker. Vi var ute i naturen. Sen är du ju mamma också. Ja. Till ett par barn. Ja, 2 flickor. Så är de. 16 och 13 år gamla. Och en pojke som är 10.
Just det. Mm. Den stickande pojken. Ja, precis. Ja. Ja. Han tyckte att han skulle få visa upp sin mössa här när den är klar sen. Så. Det ska han. Ja. Absolut. Ja. Han är så välkommen. Ja, han är inte riktigt färdig än, så det tar ett tag till. Mm. Och sist pratade vi nog lite om att det är flera barn på skolan som vi jobbar på. Ja. Som de är lite... Ja, de tycker det är lite häftigt att ha en YouTube-kanal, tror jag. Ja. Ja. Mm. Så de vill också börja sticka. Det är och det är vi är coola jättebra. Nu. Wow. Ja, finns det något mer du vill berätta? Ja, nej, jag tror inte det. Uh-huh. Ja, det var nog min stickningshistoria. Det har blivit mer och mer stickning framöver nu. Men jag virkar fortfarande också en del. Ja, ska jag ta lite om mig? Jag har ju berättat en del. För er som har funnits med så vet ni lite om mig. Men det har ju kommit till lite nya tittare. Det ökar hela tiden. Så att, och i och med att vi gör en ny start här så tänkte jag då kan jag presentera mig själv. Och vem är då jag? Jo, jag är uppväxt i Västervik. Och det här med att sticka och virka och överhuvudtaget handarbeta. Det tror jag har både ifrån... mormor som handarbetade och min farmor, hon hade alltid en virkning i handen, hon virkade dukar och sydde väl lite också, men farmor gjorde väldigt mycket handarbete och mamma minns jag ju att hon sydde lite och stickade en del och jag har ett minne av när jag var i 6-årsåldern tror jag. När jag stod i köket och tittade bakom mamma och tittade på hennes stickning. Så snälla mamma lär mig sticka. Och det gjorde hon. Hon lärde mig att sticka. Och så har jag också starka minnen ifrån när jag gick på lekskolan. För så hette det på min tid. Nu heter det ju förskola, men då hette det lekis. Jag har också gått på lekis. Älskade det. Ja. Och det var då tror jag som det här med min kreativa sida verkligen fick blomma ut. För där fick man ju tillfälle till både att brodera och prova på olika saker. Och jag har kvar, det var synd jag har inte plockat fram den, men jag har en broderad handduk som jag gav till min mamma i julklapp då när jag var 6 år. Mm. Och jag minns hur hela släkten bara sa, wow, har du gjort en annan så? Så var det. Och när jag var 12 år, då knatade jag iväg på sykurs. Mm-hmm. Ensam, inga kompisar. Det har jag själv tänkt att det var faktiskt en ganska modig 12-åring. Ja. Eller så var det så att den här 12-åringen hade ett sånt starkt intresse för att sy. Ja. För att jag minns att det var jag och så var det en massa tanter. De var kanske inte tanter, men för mig var det tanter då. Men jag gick dit och jag tror jag sydde med en väst. Och sen så skaffade jag mig en kompis och som också var intresserad av att virka framförallt. Vi satt och lyssnade på Hep Stars låtar och virkade dukar i grönt, orange och sådär. Så... Ja, och vi sydde kläder också. Vida manchesterbyxor vet jag. Ja. Mia hette hon, min kompis då. Så att vi kom till skolan iklädda likadana kläder. Mm. Så. Då tror jag att jag gick i 6:e klass när vi höll på med det. Mm. Sen har jag ju berättat tidigare att mitt handarbetsintresse. För jag har både broderat, sytt jättemycket. Det har varit tonvikt på sykläder. Och så har jag stickat och virkat också. Men sen skilde jag mig. Och då så... det tänkte jag ju inte på då. Men det var då som det stannade av. Och sen så kom lusten tillbaka när mitt första barnbarn... när min dotter väntade henne. Så var jag inne på en hemslöjdsaffär i Leksand. Och hittade världens finaste sätt på att sticka en mössa. Som man också broderade och man hade pärlor på den. Och, ja, det var helt fantastiskt var den. Och sen så väckte jag den lusten igen. Och sen har det liksom bara utvecklat sig till, som nu, nördig stickning. Ja. Det är så roligt för det är så många som säger det. Att det liksom går i cykler. Att man, är, man lär sig och man har ett intresse. Och sen kanske det avtar och sen... Är det någon form av livsändring eller så som gör att man startar upp igen? Ja.
Och jag tror också att möten, en av dem jag kommer att prata om, har ju påverkat min stickning åt rätt håll. Även mötet med dig har ju gjort det. För att det är ju mötet med andra som handarbetar och stickar eller vad man nu är sugen på. Där lusten väcks och så får man idéer och tips och så. Så att, så är det. Och om jag ska avsluta lite med lite annat, så jag har andra intressen med, fast stickningen har tagit över handen så mycket så att nu tänker jag att nu måste jag strukturera upp mitt liv. För jag gillar att odla ätbart, men det är bara massa ogräs och nällor där ute just nu för att jag väljer att sitta i soffan och sticka då, så det där måste ordnas upp på något vis. Jag har ju dansat rätt mycket, bugg, och varit dansledare en gång i tiden här också, men det ligger lite i vila. Det blir någon fredagsdans med sambon ibland. Mm. Så gillar jag att fotografera. Och, ja. Och sy vill jag börja med. Så att jag har massor med projekt på gång. Mm. Det är bara tiden. Då. Mm. Och jag kan också, när jag gillar mitt jobb med det, är ju nästan. Och då är det mötet med barn. Mm. Det är ju häftigt att vara med barn. Ja, så. Det var lite presentation här då. Mm. För här kan man ju sitta och berätta hur mycket som helst. Men... Ja, det var inte därför ni kom hit. Nej. Utan vi fortsätter lite med nästa punkt då. Ja. Det står, vad har du på dig? Ja. Ja. Börja med den här kanske. Den här hade jag inte med mig när jag var här på sjalavsnittet. För den hittade jag sen. För att i och med vårt andra tema som är vantar så... Var jag tvungen att leta upp lite vantar och då hittade jag den här. Den är egentligen inte min. Den är stickad till min dotter Moa. Känner du igen märket den? Får se hur nördig du är här nu. Märket? Du menar att det är en... Alltså själva den här strukturen är, står för någonting. Det här är en Wonder Woman wrap. Wonder Woman wrap. Så superhjälten, eller vad man ska kalla henne, Wonder Woman. Hon har ju det här märket, det är som ett W då, det här gula. Jag är för gammal för det, det är därför. Den här stickade jag för ett par år sedan. Jag stickade två stycken efter varandra för min dotters kompis. Hon älskade alla Marvel-filmerna där då Wonder Woman är med. Nej, det är hon inte alls där förresten. Nu sa jag fel. Men hon älskar de filmerna med superhjältar och så. Ja, ja. Du, nu om mitt äldsta barn var Stina ser det, så får de skäms för sin mormor då. Men jag hade ingen aning faktiskt. Nej. Så då gjorde jag faktiskt en till hennes kompis och sen gjorde jag en till Moa också. Mm. Hon har inte använt den jättemycket. Hon är inte så förtjust i att ha saker om halsen. Okay. Nu har hon ju moppekort och kör omkring och fryser så kanske. Mm. Så syns hon ju bra också i de här färgerna precis. Med. Så att det... Den här stickade i vanligt bomullsgarn. Och designen heter Carissa Browning. Ett gratismönster på Ravelry. Den heter Wonder Woman Wrap. Jättesnygg. Ja, jag älskar ju färgerna. Det är ju mina färger. Och om man inte gillar det här sticksiga med ull då, så är ju det här mjukt och skönt. Ja, det är jättemjukt och skönt att ha på sig. Sen har jag min topp, eller vad man ska kalla den, t-shirt. Den är virkad. Den var med som en karl i stickat sånt sommar. I tidning nummer 2 2020 så fanns mönstret och sen uppmanades man till att hänga med på en karl eller med C då, C-A-L eftersom att det virkat. Just det, crochet. Ja, crochet along. Så jag hakade på den för jag hade ett garn som låg i min stash som jag köpt för många år sedan. Det här är Djärbo bomullsgarn. Som bara har legat. Tanken var att jag skulle göra en kjol av den, men den blev aldrig så. Så då passade det bra, tyckte jag. Och så härligt också att kunna göra av med lite större där. Ja, ja precis. Så toppen heter Virkligt snygg. Den finns i stickat och sånt. Tidning nummer 2, 2020. Designen heter Anna Erlandsson. Och hon heter Hooked by Anna på Instagram.
Den är verkligen jättesnygg. Ja, den är, jag satt igår kväll och tänkte att jag skulle nog göra en i ull. Ja, så det finns planer på att göra en till. Ja. Mm. Ja. Och sen la jag ut det här på Instagram och berättade att titta här vad jag har gjort. Jag har varit med i den här kalen. Och då fick jag ju en förfrågan om min bild skulle kunna få vara med i nästa tidning och stickat och sånt. Mm. Så ska vi visa det? Ja, så numera finns jag med där. Ska vi se. Där jag har mina fingrar där. Där finns du. Ja. Så jag sitter med en kändis. Fint sällskap. Ja. Jättekul. Ja, det var min yngsta dotter Millie. Hon har tagit fotografiet när vi var i Åhus. De har ju så fantastiskt fina hus där nere. Så. Millie, nu måste du ta kort på mig här när jag står framför den här väggen. Ja. Hon är van. Så hon suckar lite och sen tar hon 300 bilder. Så får man radera. Ja. Men då har du ju något att välja mellan. Ja, precis. Det är bra. Ja. Ja, så det kan jag, den här rekommenderar jag verkligen. Och även om man inte har virkat förut så jag tyckte att det var väldigt enkelt att följa. Sen, jag tycker modellen är så fin, för den sitter så fint på. Ja, yes, men så ser man. Ja, den är jättesnygg. Ja, sen att det är lite spetsad. Jag blir också sugen. Jag kanske får virka mig till nästa sommar. Ja, för det. Eller får du hänga på och göra igen i ull? Ja, jag har inte tid just nu. Nej. Det skulle vara kul annars. Men tusen saker att göra. Mm. Eller? Ja, lite så. Ja. Ska jag gå över på mitt? Mm. Ja, vad har du på dig, Anna? Ja, vad har jag på mig? Mm. Nu har jag på mig min hönsestrick av Marianne Isager. Och det här mönstret finns då i boken som heter OLJ Åselund Jensen. Är det förkortning för... och den är stickad då i Isager Highland och Isager Alpaca 2. Och jag pratar inte så mycket mer om den, för det har jag redan gjort. Så du som vill veta mer om den, det finns i mitt avsnitt nummer 3. Men jag ska prata lite om halsringningen. För sist när jag pratade om det så berättade jag att den tände sig. Så jag kände när jag gick på jobbet att den blev större och större när jag hade den på mig. Och till slut började BH-banden syna så här. Så jag kände att det här måste jag göra något åt. Och efter jag hade spelat in mitt tredje avsnitt så var det en tjej som heter Katja German, eller jag kan tyvärr inte uttala ditt efternamn kanske perfekt, men German. Hon tipsade mig om att man kan virka längs med halskanten fasta masker eller bara, inte fasta masker, vad heter det, smygmaskor. Mm. Så att jag virkade smygmasker längs den här inre kanten på insidan. Och då när jag tog på mig den så knölade sig alltihopa här. Och... som av en slump och så tittar jag på. Jag brukar titta på många sådana YouTube-kanaler som handlar om stickning och sömnad och så. Och då är det en tjej som har en kanal som heter Craft House Magic. Och då pratar hon precis om halsringningar. Och hon gjorde ju då smygmasker upp till här istället. Och då tänkte jag, men visst, det är ju där de ska vara. Innan jag hann att göra det så hann jag att lyssna också på Kias bok. YouTube-kanal och hon gjorde ju maskor virkade både här och där. Så det har jag gjort nu. Och det blev jättebra. Så nu så har jag en tröja som liksom superbra. Håller formen och blir bra. Härligt. Sen vill ju jag ha den här på mig idag därför att vi har ju startat en kal. Ja. Och den heter ju Isager Kal 2021. Och den kan man ju delta i under ett helt år. För den började 1 oktober. Och den avslutas nästa år, 2021 då, den 1 oktober. Mm. Och egentligen, idén till det här växte fram efter att jag hade sänt mitt tredje avsnitt. För då var det en kvinna som heter Marie. Som är ena halvan utav Hemstickat podcast. Och hon skrev att jag stickar gärna gåseöje tillsammans med dig, Jan.
Och sen så började vi snacka med varandra. Och sen plötsligt så hade vi en call. Ja. Och sen nu är vi tre då. Ja. Jag har pratat lite med Marie i telefon och vi har skickat lite meddelanden. Mm. Och du och jag pratar med varandra om hur vi ska lägga upp det här. Och då har vi tänkt så här att man kan dela med sig och inspirera andra och hjälpa andra. Dels på Facebook, om man har Facebook, så finns det en grupp där som man kan ansöka om att få gå med som heter Isage Karl 2021. Ja. Det är några medlemmar där nu, jag tror vi är runt 18 eller något. Och några som har satt igång också. Ja, ja. Sen så har vi skapat en hashtag på Instagram. Men där kan jag säga att jag tror att det är så att Instagram tar inte snedstrecken. Nej. För jag har sett att Isagerkarl 20-21 är hashtaggen. Mm. Men efter efter 20 så försvinner det andra. Jaha. Så vi får väl säga att på Instagram så är hashtaggen Isagerkarl 20 helt enkelt. Ja. Den får vara så, för det ligger ju... Inte så jättemycket, men det ligger ju några saker där så att de kan ju få ligga kvar där, tänker jag. Ja. På Ravery så finns det också en grupp som också heter Isagerkarl 2021. Mm. Och på den sidan finns det lite olika trådar. En tråd för de som stickar Helga Isagers design och en tråd för de som stickar Marianne Isagers design. Mm. Och det är diskussionstrådar där man kan visa upp vad man jobbar med eller om man vill ha hjälp utav andra så kan man ställa frågor. Sen finns det en presentationstråd och jag tror att jag är den enda i så länge som har presenterat mig där. Men det skulle vara jätteroligt om fler vill göra det. Vi är ju inte så, det är jättemånga så att... Då känner jag att vi kommer att kunna lära känna varandra mer än när man är en jättestor grupp. Det finns också en tråd där man inte kan diskutera eller lämna kommentarer. Där ska man lägga in sina färdiga objekt. För gör man det där på Ravelry så är man med i en utlottning sen när året är slut. Och vad man kan... få, för det är ju en utlottning. Det är ju inte att man vinner något. Man får ju vara noga med orden här, va? Det vet vi inte riktigt än, men jag vet att Marie på Hemstickat har sagt att jag kan skänka lite projektpåsar från Syda. Och vi har väl tänkt att vi ska gå lite på tiggarstråt sen och se om vi kan hitta lite bra priser. Vi har ju lite tid på oss. Ja, ett helt år. Ja. Så här kan man ju hänga på när man känner för det och när man vill. Jag har ju i alla fall börjat på gåseöje då. Och haft stora bekymmer med den, kan jag säga. Ja. Ja, jag... Alltså med masktätheten. Ja, jag har gjort... Ska jag visa det? Kanske ska vi gå över här. Här har jag mina provlappar. Nu ska vi se. Denna gjorde jag först. Och det här är stickor 4,5. Och så när jag då räknade maskorna så var det 28 masker på 10 cm och det ska vara 24. Är det 4,5 i mönstret? Eller? Ja, utom i resåren då. Mm. Sen gjorde jag en tankevurpa som inte var rätt. Jag gick ner på stickor för då tänkte jag det måste ju bli mindre men då blir det ju mer masker. Ja, visst. Ja, men det där har jag gjort många gånger. Alltså att jag tänker också fel. Ja, så då tog jag sticka nummer 4 och då fick jag ju, jag tror det, 32 masker på 10 cm här. Det är ju för sig snyggaste provlappen. Ja. För jag tycker alltid det blir snyggast med ju mindre storlek man har på stickorna. Och sen så gick jag upp då för då insåg jag, jaha just det, jag måste ha större stickor. Och det här är då 5 millimeters. Men jag var ändå uppe på 26 masker och jag ska göra 24. Ja. Och då kände jag liksom... Vad hopplöst, jag kommer aldrig igång med detta. Mm. Och så började jag skriva till Marie. För Marie hade sagt till mig i telefonen att men har du sett masktätheten? Det där kommer jag aldrig att klara. Så jag tänkte,
då måste jag höra hur det går. Och så svarar hon då, ja men det funkar jättebra för mig. Ja. Jaha. Och sen så har jag sen tidigare gjort provlappar ibland när jag är så där som jag är nu då, jättenoga för jag vill att det ska bli bra. Ja. Så gör jag provlappar och så får jag fram en masktäthet och sen börjar jag sticka. Jag ger upp och så bara sticka i där det står. Och så blir det bra i alla fall. Ja. Så det är som att det inte alltid som det stämmer med provlappen heller. Nej. Har det hänt dig med? Jag vet inte. Nej. Alltså jag har stickat provlappar några gånger. Det är inte jätteofta jag gör det. Alltså. Nej. Men när det är sådana större projekt som nu då med den här tröjan. Eller jag håller på att kämpa med en serie hemma. Där gjorde jag en provlapp. Ja. Framförallt eftersom att jag gick till tunnare garn också. Så att jag var ändå tvungen att räkna om det till slut. Men ja, jo, jag känner nog igen det lite. Ja, att det kan vara annorlunda. Alltså mönstret finns ju den här boken som jag har visat många gånger då. Jag bara satt igång sen. Igår kväll så började jag. Ja. Så här är början. För man börjar med ärmarna om man ska följa mönstret då. Så. Kolla. Men det ser ju nästan lösare ut än. Ja, jag stickar. Ja, jag tänkte så här då. Jag stickar. Alltså jag drar verkligen. När jag stickar så drar jag i maskerna på högerhanden. För att det inte ska dra ihop sig. För det är ju flotteringarna som gör masktätheten här. Oj, skål. Så här är då under ärmen. Jag vet inte om det syns någonting här. Det var väldigt rörigt här. Då är det en bård där. Mm. Och den fick jag räkna ut själv. För det står inte så det är jättetydligt i mönstret. Nej. Jag var tvungen att titta på bilden. Och tänka. Alltså räkna lite på masker och så. Vad blev det för storlek på stickorna nu då? Ja, det blev 4,5. Mm. Och jag ser ju att det blir ju inte för litet i alla fall. Snarare tvärtom i sådana fall. Så att när jag har räknat lite så det handlar om hur mycket jag drar flotteringarna. Så det är det jag får styra med det. Det känns som att garnet fluffar nog upp sig en del när du tvättar det med, va? Det tror jag också. Mm. Och jag tror också att jag kan styra det lite grann när jag blockar den. Och sen här är då mönsterdelen där. Mm. Som är på gång där. Mm. Och Marianne Isager, hon har ju... Jag vet när jag pratade om henne så var det så att hon hade ju tänkt sig ett liv med vävning och keramik. Ja, precis. Ja. Och det här är ju ett mönster i vävda tyger. Mm. Ja. Gåsöga som finns. Och hon är inspirerad av det här. Så jag kör på så får vi se. Men jag kan ju säga att mönstret är inte något för en nybörjare. Nej. Man måste kunna lite för att kunna räkna ut en del saker som inte står som man kanske tänker är självklart. Ja. Det står inte att man ska sticka runt. Det står bara att man ska runt stickor. Och det står inte någonting om vården. Den finns bara med på mönstret. Ja. Och så undrar jag lite, jaha. Mm, det gäller alltså att titta noga på bilder och så också då. Mm. Ja. Så. Det kanske är bra att vi har en Karl då. Så kan vi hjälpa varandra. Ja, det är det. Och sen tycker jag också att det ska bli väldigt roligt att se olika mönster från olika designer. Ja. Och så kan man få lust att sticka något mer. Ja, precis. Jag har ju inte själv börjat på någonting. Nej. Men planen är väl att jag ska haka på. Vad det blir, det vet jag inte ännu. Men jag har ju ett helt år på mig. Så att jag känner att jag hinner nog med. Ja. Är det något mer vi behöver säga om Karl än så? Nej, jag tror inte det. Vi har nog sagt allt, va? Mm. Vi har ju sagt alla platser det går att hitta oss på. Mm. Ja. Och en liten utlåtning om ett år sådär. Så. Och ju fler saker man gör, desto man kan större ju chans. Ja, precis. Man kan vara med fler. Ja, varje färdig plagg räknas. Och vi fick ju också frågan på Instagram tror jag det var, va? Att om man redan håller på med ett projekt från Helga eller Marianne. Mm. Om man fick använda det i Karlen. Och det såklart. Får man såklart göra. Ja, det får man. Så passa på nu ni som har UFO:n som ligger. Yeah. Som inte. Se till att få dem färdiga precis. Nu. Precis.
Jaha, mm. Då ska vi se. Det var det. Yeah. Vi såg Karl. Yeah. Färdiga projekt står det hos mig. Var det det vi hade tänkt oss? Vi hamnade nog på aktiva projekt. För aktiva du höll ju på att sticka på gåsöga. Ja, just det. Ja. Ja, men då fortsätter vi där. Då var du på gång då? Ja, jag har bara ett aktivt projekt. Ja. Och här. Min pappa fyllde år för 2 veckor sedan var det nog. Mm. Och jag satt och funderade på vad ska man ge honom i födelsedagspresent. Så kom jag på att jag stickar 2 par strumpor till honom. Mm. Så vi var på kalas igår så han fick 1 par strumpor då. Stickade i Järbo mellanraggi. Lite grön, det var någon sån här ny färg. Så den var lite grön melerad. Mm. Han blev jätteglad. Mm. Och sen fick han då också i paketet, den var nog så här lång igår. Och stickor och alltihopa. Mm. Så du får välja om du vill sticka färdigt strumporna själv. Mm. Eller så kan jag ta hem det och göra det åt dig. Mm. Så jag fick med mig det hem. Så det är bara en helt vanlig stickad strumpa. Från ett mönster på Järbo. Men sen satt jag i soffan igår kväll och stickade. Så tänkte jag... Det känns inte som det ska kännas. Nej, det var något som var annorlunda. Mm. Och så tänkte jag, det var så mjukt. Och det kändes konstigt att sticka. Och jag har ju stickat i Raggi Junior innan. Så tänkte jag, nej. Och sen satt jag och pratade med min dotter. Hon satt bredvid och så sa, vad är hela världen? Och så kände jag på nystanet. Ja. Bara, men hur mycket ull är det i det här garnet? Och så läser jag då. 70% premium akryl, 30% polyamid. Jag bara, va? Nu detta? Så jag har ju stickat i Järbo Raggi Junior förr. Ja. Och sen läser jag då, för det här är ju inte Raggi Junior. Det här är ju ett garn som heter bara Junior. Ja. Men det är ju inte så konstigt ju, att ta fel när det heter Junior. Det var ju lite lurigt. Mm. Jag hade ju inte, nu, jag brukar ju ofta beställa mitt garn på nätet. Mm. Men det här var jag köpte på Maxi. Mm. Jag tänkte, perfekt, kan jag köpa det där? Mm. Men då blev jag lite lurad faktiskt. Det är ju lite dumt att de har så lika namn. Sen bryr inte sig min pappa dugg om vad strumporna stickar i. Så att han blev glad ändå. Mm. Mm. Ja, och jag måste ju faktiskt säga att jag var överraskad över... Alltså, man har ju stickat i akrylgran förr och det brukar ju vara lite så här... Det känns plastigt och liksom så. Mm. Men det här är bara mjukt. Jo, jag kan... Ja. Säger detsamma, det är mjukt. Ja. Jag känner lite av akrylkänslan på insidan av sockan, men inte på utsidan. Nej, och absolut inte i nystanet. Så det var ju inte konstigt att jag bara tog det och tog fel. Och samtidigt, det är väl okej att sticka akryl också. Absolut, ja. Vi har blivit lite nördiga när det gäller också att det ska vara naturmaterial och så. Men en gång i tiden stickade jag ju bara akryl. Ja, jag också. När jag var i 20-årsåldern, då var det som gällde. Ja. Jag tyckte nog att allt ullgarn kliades förr. Men... Ja, det med stickset. Men nu så kan man sticka med de mest grova tycker jag kan ändå. Ja, jag gillar ju det också, att det ska klia lite. Ja, så det var mitt enda pågående projekt. Jag laddar ju upp inför en annan grej som vi ska ta lite på slutet. Ja, just det. Men då går jag vidare då. Mm. Och då tänkte jag gå vidare på min Lansolot. Mm. Jag hade hoppats att den skulle vara klar idag. Mm. Men det är den inte. Nej. Men det är inte så mycket kvar. Alltså jag blir lika glad varje gång jag ser det här turkosa. Ja. Du kan få hjälpa mig. Så fantastiskt vackert. Om ni ser här så är ju... Den ena armen är ju färdig. Men inte den andra. Nej. Och här har jag tragglat lite med den här armen här. Men innan jag börjar prata om armen så tror jag att jag ska göra en uppdatering om hur man stickar den. Om det är några nya. Mm. Bara lite snabbt så. Det är ju band upp till på båda armarna. Och det bandet börjar man att sticka på rundsticka. Mm. Och sen så stickar man runt och man har då klippmasker på 2 ställen då. Så klipper man upp. Så får man ju 2 band. Och sen från bandet så börjar man då att lägga upp masker på framstycket.
Och sen stickar man förkortade varv tills man kommer ner till halsringningen här, den här raka. Och de förkortade varven pratade jag om sist när jag pratade om förkortade varv, att de i mönstret heter Sunday Short Row. Men då fick jag lite kommentarer också om att det där tror jag också heter Japanese Short Row. Jaha. För det har jag stickat. Mm. Så det var två tjejer som jag får tacka lite extra för det. Det var Susanne Granat och Maria Wadensten som båda två sa att det där heter något Japanese Short Row också. Och att det kan vara kul för andra stickare att veta det som man kan söka. Det finns ju jättemycket videor på YouTube som visar hur det går till då. Mm. Men jag tyckte att de här förkortade varven var lätta att sticka, roliga. De har jag pratat om så mycket förut så det tänker jag inte prata om. Mm. Men när man har stickat ner hit så gör man ju likadant på den då. Förkortade varv tills man kommer så att det är jämnt här och så sätter man ihop det. Och så stickar man ner och så gör man likadant på bakstycket. Och så när man har kommit ner hit, där mönsterdelen ska vara. Då lägger man upp igen klippmasker. För då stickar man runt. Så, här, så man har klippmasker här på två ställen, klipper man på ärmen. Mm. Så man stickar fram stycket, går runt på klippmaskerna och stickar bak stycket. Och så stickar man runt så. Så det blir inga avvevar på flerfärgstickning? Nej. Så varje gång när det är flerfärgstickning här så stickar man från rätt sidan. Ja. Ja, där har jag klippt. Och sen har jag fäst trådarna och så på den sidan. Det gjorde jag inte här. Mm. Men de började krypa trådarna fram. Mm. Så att jag har varit mer noga på den sidan. Ja. Så när man sen har stickat här så klipper man ju upp. Och måste tänka, här är det också förkortade varv, för här måste man ju få till. Du har färg här med ju, eller? Ja. Så den här delen är ju förkortade varv så att jag får formen av ärmen. Den här rundningen här. Och sen så stickar man fram och bak stycke för sig här ner då. Man lägger upp masker längs med och så stickar man fram och tillbaka här. Och sen så är det då en spetsdel längst ner. Och den är längre på baksidan än framsidan. Mm. Så det bak. Och där stickar jag för mycket. Jag provade den och tyckte inte det var snyggt när det var för långt tillbaka. Mm. Så det var ju gör om och gör rätt. Jättefin mod. Och sen här också. Under ärmarna så är det ju en mönsterdel. Mm. Så här är det också sticka runt. Alltså man sätter klippmasker och stickar runt. Och så klipper man upp och får det här. Spännande. Mycket klippa och mycket förkortade varv är det. Och sen så när man kommer hit då till ärmen. Så är mitt råd först att fästa alla masker. Så blir det snyggt och bra. Sen tar man upp med mönsterfärgen här då, den blå. Masker runt om på utsidan. Det här heter sandwich stick. Och sen så på insidan så har man ju, man ser ju från varje maska man har plockat upp. Ja, först så stickar man ju då kanske 4-5 varv av den här slätstickning. Och sen så tar man upp på insidan och så stickar man slätstickning upp med. Fast den sidan är lite kortare, något varv kortare. Och därefter så med 3 stickor då så maskar man av det så att man får den här. Den är ju lite bullig och så står det också i mönstret att man ska lägga in lite trådar så att det blir jämnt bulligt i den. Aha. Så stickan är inne i här liksom? Ja, ja, man har dolt den så. Ja. Det är ju ett himla smart sätt faktiskt att dölja den på. Men då tänkte jag, istället för att lägga in trådar så virkar jag lite runt. Ja. Men det blev alldeles för bullsigt så det blev inte alls bra. Mm. Så sen så var det rep upp och göra om igen och så klippte jag bort det och så gjorde jag om det. Mm. Och därefter då så lägger man ju upp nya masker och stickar en spets här. Den här tycker jag är lite för stor om man vill att den ska sitta åt på armen. Mm.
Så jag vet inte, så därför så vilar den just nu. För just nu så går jag och tänker på, ska jag göra om eller ska jag låta det vara? Mm. Och ärmen blev, den ska ju vara kanske hit, men den kommer väl hit ner då. Mm. Så det går att ha den så att den är större, det gör det, det är okej. Okay. Och garnet är ju inget dyrt garn heller. Det har jag köpt hos Tant Kofta, det heter Soft Donegal Tweed. Det är 100% merino i det här då. Mm. Så det funkar. Skulle jag då vilja göra om den här resan så kan jag ju kosta på mig ett dyrare garn och prova den och få den så. Så att jag får se hur jag gör med ärmen. Mm. Men jag har ju den delen kvar och så förstås är det halsringningen här och sen är den ju färdig. Då är det bara att blocka. Ja. Så den här hade jag hoppats på att sitta i idag. Ja. nästa kanske. Så det var Lonzo Loop och det är Jennifer Deal då. Sen vet jag att jag är med i, nu ska vi se, Kias bod har ju den här kalen, eller kal, eller utmaningen då, Free Socks 2020. Och nu har de kommit ut med oktobersockan, så att den ska jag ha någonstans, tror jag. Jag har så mycket grejer omkring med Mante, så att jag, kan det vara här? Ja, här är den. Och det här är ju ett gratismönster, så det gör ju ingenting om man visar mönstret här. Den heter Petty Harbor. Och Raina Curtis heter den som har gjort mönstret. Och sockorna färdiga ser ut så här. Det är ett enkelt mönster tycker jag. Mm. Och jag stickade i Fingerborgs handfärgade sockgarn. Mm. Corridale heter fårasen som hon har fått. Och jag gillar just den ullen, så tycker jag den är jättehärlig. Så det är så här långt jag har kommit. Jag fick ta till något annat här när det inte funkar med masktätheten. Jag blev så trött på det så. Men garnet är jättehärligt. Och mjukt. Ja, väldigt mjukt och härligt. Och blir lite luddigt så här också. Men här är det ju ingen tvekan om att det är ullig. Alltså, nej. Alltså det känns ju. Ja, ja. Sen gillar jag den här turkosa färgen på dem också då. Så. Och Fingerborg, hon har en butik uppe i Stockholm då. Och innan corona så var vi ganska mycket uppe i Stockholm. Men nu dröjer det väl ett tag då. Ja. Så de ska väl bli klara innan oktober är slut. För Kia har ju alltid en utlottning då. Så då måste man gå in på Ravelry och lägga in en färdig bild på sockan innan månaden är slut. Då, då har jag pratat om Gåsöje och Lance och Loop, oktobersockan. Och sen så har jag påbörjat en grej till. Och var har jag nu lagt den? Här. Jag blev så sugen. Hur kom jag in på denna? Jag har stickat en vante. Och det är Knit for Tits. Och det är då under oktober månad. Så finns det en tjej. Nu har jag tappat namnet på henne. Vad hon heter nu då? Hon är Jenny Penny. Jenny Penny. Hon är jättekänd och jag tänkte att vi kommer snart in på vårt tema. Mm. Så jag stickade en vante. Jag har blockat den där för jag visste att jag skulle visa upp den här. Det står Hope. Och sen egentligen så är det hennes vante för 2014. Men jag skriver 2020 här då. Det saknas en maska här så jag fick köra ihop siffrorna lite. Men det här var jätteroligt att sticka. Mm. Verkligen. Och jag hittade några restgarner så här, men sitter som en verkligen drömmig ut. Ja, ja, den är jätterolig var den. Ja. Så att det här gick inte att sluta sticka. Mm. Så att det blir bra. Då blir det inte det second syndrom här då. Utan, jättefin mull på den. Ja, och det är en spetsmudd först. Och sen så är det ju då vridna räta masker i en resår här då. Och så är det ju bröstcancerfondens märke där. Och här tänker jag det här mönstret. Då tänker jag på körtlarna i brösten. Mm. Om det kan vara det som har inspirerat henne, det vet jag inte.
Men jag blev ju rätt så... Jag tänkte, det är ju rätt häftigt. Hon drar in pengar varje år. Hon gör en ny vante varje år i oktober. Mm. Så skulle man vilja sticka någon av hennes nya, så kan man söka på Knits for Tits 2020. Mm. Så kommer man, då får man en sökmotor mot cancerfonden, bröstcancerfonden. Mm. Och jag tror att hon hade fått ihop över 70 000 redan nu. Oj. Sen har hon också en Facebook-sida och, som heter Knits for Tits. Mm. Men den får man inte vara med i om man inte har skänkt pengar till det här projektet. Mm. Och minst 50 kronor måste det vara. Mm. Jag köpte ju hennes mönster på Ravelry. Och de 50 kronorna som mönstret kostade gick ju direkt till bröstcancerfonden då. Mm. Så sen fick jag ett kvitto från henne direkt. Ja. Mm. Så att jag hade det. Mm. En bra grej, tycker jag. Mm. Och jättefin att vänta. Ja, verkligen. Mm. Jätte. Och jag blir sugen på att prova och sticka fler. Så jag får väl skänka ännu mer pengar till bröstcancerfonden. Ja. Sen kan jag också slå ett slag för Maiken Maskar. Har du sett henne? Ja. Mm. Maria, som hon heter, har ju mist sin mamma i bröstcancer för ett eller två år sedan. Vet inte riktigt, men hon har ju börjat att starta. Förra året hade hon en insamling som heter Mammas bröst. Ja. Och det har hon i år också. Mm. Så letar man på Maiken Maskar på Instagram så hittar man dit. Eller så kan man leta på bröstcancerfonden så hittar man dit också. Ja. Så kan man skänka valfri summa och så är man med en utlottning även där. Ja. Och då var det Jenny Penny, eller Jenny Aldenbrandt tror jag att hon heter. Ja. Som... hennes bok, hennes nya bok. Ja. Eller nya, att det förresten ska låta vara osäkt. Ja, men boken då, ingen dåligt pris. Nej, jag har den nya, så det var kanske inte den nya. Den Nej. Var. Så, det var det. Mm. Och då har vi kommit in på vantar, vantar, vantar. Och då har du varit på spaning. Ja, ja. Precis. Sist vi träffades så sa ju du, ja men vi kanske ska ha ett avsnitt om vantar. Mm. Så tänkte jag, vantar, ja. Har jag stickat några vantar ens en gång? Det visade du ju sig att jag hade det sen. Hade det. Men så fort han nämnde vanta för mig så var det liksom en designer som verkligen poppade upp i huvudet. Som jag har tittat på jättelänge. Och jag hade ju faktiskt redan en färdig plan egentligen för att sticka hennes mönster. För att jag tänkte göra en liten egen grej av det här med stickningsadventskalender. Jag tänkte som så att jag ska köpa två vantmönster. Och sen ska jag köpa garn till dem. Och sen så lägger jag in dem i någon stickpåse eller något sånt. Och sen får jag dra igen påse då varannan vecka. För jag tänker en vante i veckan är nog vad jag mäktar med. Min äldsta dotter är jätteintresserad av Harry Potter. Och tycker att det är jättespännande. Och då är det en designer som har designat Harry Potter tema vantar som jag har tittat på, som jag var supersugen på. Och hon heter Lotta Lundin, eller Knitting Lotta som hon är mer välkänd som. Jag kan visa dem som vi har kommit fram till. Hon hade tre olika Harry Potter mönster och Moa har nu då fått välja. Jag lånar den så kan jag sätta den bakom. Vänta, jag kan ta min tekopp här. Och det ena mönstret som jag ska göra är då detta. Och det andra mönstret jag ska göra är det här. Det är jättefina. Ja, de är så fina och de är så detaljrika. Jag ska se. Och de ljusa, det är mönster både på framsidan av vanten och på handflatan liksom. Och här är speciellt då, så sa Moa direkt att den vill jag ha, den som står always på. Ja. Väldigt så fina. Det här blir min adventskalenderstickning. De här två vantarna. Och sen tog jag kontakt med Lotta. Och frågade henne om jag kunde få ställa lite frågor till henne. Det är inte så lätt att liksom hitta fakta om en designer som man mest möter på Instagram. Och hon
svarade så snällt att absolut får du göra det. Så jag skickade lite frågor till henne. Så ska berätta vad hon har berättat. Hon heter då Lotta Lundin. Eller Nitting Lotta. Bor i Stockholm. Hon har stickat sedan hon var tonåring. Och sen, som vi sa innan, hade hon ju ett långt uppehåll då. 30 år ungefär hade hon uppehåll. Och då råkade hon förstöra sin rygg. Och då halkade hon tillbaks in i stickningens värld igen. Och började sticka. Sen hade hon ett uppehåll igen. När hon började jobba igen. Och för 2 år sedan så råkade hon bli utbränd och gå in i väggen. Och nu stickar hon varje dag som sin terapi. För att få tankarna på någonting annat. Men hon vill helst inte kalla sig för stickare egentligen. Hon tycker att det hon vill sticka helst är räta maskor. Hon vill helst sticka vanta. Hon stickar på samma gamla strumpstickor som hon alltid har stickats på. Hon är inte ute och letar efter nya spännande garner och mönster och så. Utan det är själva matande stickningen är liksom hennes terapi. Och sen att skapa de här fantastiska mönsterna som hon gör då. Hon har 134 mönster på Ravelry. Det mesta är vanta. Några mössor också. Och de är helt fantastiska allihopa. Alltså gå in och kolla på henne. Hon heter Nitting Lotta på Ravelry också. Ja. Man blir så inspirerad. Och man tänker, hur i hela världen får hon ihop det? Ja, ja. Och det frågade jag henne såklart. Ja, ja. För det var ju jättespännande. Hon arbetar som tidningsformgivare. Och hon har också arbetat som bildretuschör. Och då beskriver hon det som att när du formger en tidning så ska du få med största möjliga information på minsta möjliga yta. Och det har hon då översatt i sina stickningsmönster. Och det är ju verkligen så. Det är största möjliga information på minsta möjliga yta. I maskor också då. Hon beskriver att göra en tidning, det är som att pussla. Och det är så hon gör vantmönsterna också. Hon får en idé på en vante som hon känner för att göra. Hon letar upp en bild som hon tycker passar av till exempel en person. Hon kollar då på personens skuggor och ljus i den här bilden. Och skalar av allting som är onödigt. Vi kan visa här ett av mönsterna som hon själv tycker är som hon är mest designmässigt nöjd med är ju Elvis Presley. Och det är ju liksom ingen snack om saken att det här är Elvis, det ser vi ju allihopa. Men det är ju verkligen så. Minsta möjliga yta och så mycket information som möjligt. Sen när hon har gjort det så fyller hon då upp resten av ytan. För, för att det ska gå smidigt och lätt att sticka det. För att bli flyt i det så ska det inte vara långa flotteringar. Utan då fyller hon upp ytan med något annat. Så det är alltid det är mönster på ovanpå handen och det är mönster på handflatan. På alla hennes vantar. Det verkar som hon ofta har en text på insidan. Ja, och gärna texter också för att fylla upp. Jag frågade henne vilka garner hon tyckte bäst om att sticka i. Och då, det var då hon kom in på det här med att hon inte letar garner. Liksom så, utan hon stickar i det som finns till hands. Och det som fanns till hands när hon började nu, det var droppsnod och droppsflora. Så det är det hon har stickat de flesta vantarna i. Sen fick hon skicka till sig från någon att testa på då. Avetta från Phil Colana. Som hon gärna stickar i nu. Hon tycker att det är väldigt skönt att sticka i. Så det, och att det finns så många färger också på Avetta. Ja. Så det är väl hennes favoriter, de tre. Och sen så bad jag henne välja ut några vanta som hon tyckte var... liksom hennes, det här är jag mest stolt över. Och då designmässigt så var det då Elvis Presley och de här
som är från Lord of the Rings, Sagan om ringen. Helt fantastiska. Ja, jättefina. Och det ser man alla, de vandrar där. Och sen också då de här Michael Jackson-vantarna. Nu har jag bara tagit med ena sidan här. Vi har bort ut någonting som symboliserar honom. Ja, så. Precis. Ja. Vill ni se handflatorna på vantarna så får ni gå in och titta på hennes mönster. Ja, för de är ju värda att titta på. Ja. De var hon mest designmässigt nöjd med. Mm. De som hon själv tycker är allra snyggast är bland annat de här då. Det här är Virginia Woolf. Oj, vilket ansikte alltså. Ja. Ja, det är liksom, om man då tittar på bilden som är bredvid, som hon har utgått ifrån, så alltså det är ju verkligen... Ja. Hon är otroligt skicklig. Ja. Och sen här då också ett helt fantastiskt ansikte. Det här Star Trek-vantarna. Mm. Vet inte riktigt vad han heter. Nej, du ska inte fråga mig. Spock tror jag han heter. Och sen är de här då som är Queen. Ja, Queen, det var ju... Ja. Det är liksom inget snack om saken, nej, att det är Queen, nej, liksom. Nej. Queen, det var mitt band en gång i tiden, de är fortfarande bra. Ja, helt fantastiska mönster. Så det ska bli spännande, då kommer ni få se mina sen när jag börjar med min adventskalender. Ja, det blir kul. Ja. Men hon gör ju mycket ansikten, men hon gör annat också. Ja, det gör hon. Så att jag hittade mycket annat när det kanske var djur eller natur. Det finns djur, det finns frukter och andra mönster också. Mm. Sen var hon ju en nyhetskändis här för ett tag sedan också. Precis. Ja, precis. Dels så när jag tittade på Mammas garnrum. En mor och dotter som har en YouTube-kanal. Så jag tror flickan där heter Julia. Ja. Och hon hade stickat ett par vantar utav Knitting Lotta då. Precis. Och då är det ju Tegnell. Ja. Ja. Och på insidan står det ju någonting. Jag kommer inte ihåg exakt, men tvätta händer. Ja, eller något sånt står det. Ja. Sen såg jag på Instagram också att hon har varit på TV. Jag har sökt för att försöka hitta det inslag. Men jag kan inte hitta det tyvärr. För jag hade jättegärna velat se det. Sen såg och de här Tegnell-vantarna var hon med i radio också. Ja, jag tror det är hennes syster som har stickat dem och skänker dem till Musikhjälpen. Ja, just det. Det är ju den insamlingen till Världens barn. Världens barn var det kanske, ja. Som pågår. Ja, precis. Så att då kunde man bjuda på dem där. Ja, just det. Ja. Hon säger också det att hon har mycket hjälp av sin mamma och sin syster som hjälper henne att provsticka och sticka upp alla mönsterna. Ja, för det tar ju förstås sin lilla tid att bara få ner allt mönster. Och vad hon själv säger med så har hon fler mönster på gång. Så att vi har mer att se fram emot. Ja, det ska bli spännande. Det var verkligen min... Nu har jag ju inte själv stickat någonting av henne ännu, men det kommer. Men nu har man ju fått inspiration. Ja. Så, och vantar går ju ganska snabbt ändå. Det är roligt att sticka, tycker jag. Och nu är det ju liksom tid för det. Ja, så att, precis. Det får vi ju sätta klorna i lite. Ja. Det var din lilla spaning. Ja, eller inte så liten. Verkligen. Inspiratör när det gäller vantstickning. Ja. Ska vi ta lite vad vi har stickat innan jag tar min lilla spaning då? Ja, så vi precis. Lättar upp det med våra vantar. Ska vi ta så här, jag tar en vant och du tar en vant. Ska jag börja då? Redan visat det. Så ska jag se om jag hittar mina först då. Jag stickade i, vad kan det ha varit, början på sommaren. Det måste det ha varit innan sommarlovet började. Så det här är Fröken Finemang, halvvanta. Maja Karlsson. Jag har ju inte hennes bok. Men hon la ut det här mönstret gratis, tror jag, till och med då. Ja, på Ravelry. Ja, det kan man vet hitta. Inte om det är det fortfarande dock. Ja, jag tror det. Så man kunde ha och sticka tillsammans i coronatider. Stickade i Magasin Duett Supersoft. Och de har jag precis börjat använda nu.
Så det, jag gillar halvvantar. Perfekt att ha när man är ute och rastvaktar. Mm. Mm. Och det kommer barn som ska ha hjälp att öppna en kladdig av frukt och grejer. Mm. Då är det bra att ha halvvantar. De är väldigt fina. Ja. Mm. Ja. Och supersofta är ju alltid mysigt. Mm. Mm. Varma och goa. Ja. Och lite ihoptovade så här. Ja, ja, precis. Det är skönt. Mm. Väldigt roliga och väldigt, stickningen flyter lätt. Ja. Inga problem att förstå mönstret eller så heller. Utan kan rekommendera dem. Mm. Maja Karlsson är högsta aktuell. Precis. Mm. Jag har två vantar som jag stickat som jag inte kan visa upp. För de får iväg som julklapp förra året. Mm. Men jag tänkte jag skulle ändå prata om det. För att i slutet av hösten förra året så köpte jag ett hemligt paket ifrån Sticka Bo Garnklubb. Mm. Och då var det vantar och det visste jag. Ja. Man får reda på att man får vantar. Det stämmer, de har nog sockor i år tror jag. Ja, i år är det sockor och de har släppt den nu. Så att, går man in på Stickabo så kan man då köpa sig ett sånt paket. Då får man mönster på fyra tror jag. Mm. Eller fem sockor. Men man får garn till två att sticka upp då. Ja. Och sen så kan man välja andra färger om man inte vill ha deras val då. Men här var det då vantar och jag får hålla för det här för det här är ju inte ett gratis mönster. Då gjorde jag en som heter Valentin och det är ju hjärtan i den. Och jag ska lägga in kanske en lite bättre bild där. Och det fick min äldste son för jag tyckte att han såg ut att frysa mycket. Och sen på baksidan där hade jag, sen gjorde jag Eleonora. Och när de lägger ut de här paketen så är det ofta så att de har fått in något nytt garn som de vill att man ska testa. Mm. Mm. Så det var nog därför. Så de här är stickade i något som heter Mondial Biolana Fine. Mm. Jag har ju två nystan kvar för jag har inte stickat alla vantarna då så... Det är väldigt mjukt. Ja. Det blir väldigt härligt. Så det blir lite mer där. Jag har ju flera mönster här. Men de behöver jag ju inte visa. För att de har ju inte stickat än. Men det var lite spännande att få det. Mm. Så. Så är man sugen nu på. Jag kan visa den här jag är väldigt sugen på också. Som heter. Nu vart det rörigt här. Jag gör så här. Den heter Tunnelisa. Det är liksom en anvanta. Den tycker jag är jättesnygg. Så den kanske det blir vart efter också. Så det var från Sticka Bo. Och det var de två som jag tänkte bara nämna. Mm. Och för att det är lite kul att köpa dem med paket. Ja. Mm. Om man gillar lite hemligheter och så. Precis. Så det är Jag fortsätter med halvvantar. Det här är, de heter Clark Cable Mitts. De är gjorda av Fiona Ellis. Och det här, jag vann ett kit, en soapbox. Har du hört talas om soap? Nej. Det är som ett ulltvättmedel, eller man ska säga, man kan tvätta upp sina ullplagg i det här och så behöver man inte skölja ur det utan det liksom ska stanna kvar på ullen. Jag kommer inte ihåg var jag vann det någonstans eller varför, ingen aning för det var många år sedan. Och sen låg det länge i min stash och vilade och sen blev min mormor sjuk för 5-6 år sedan. Mm. Och jag kommer inte ens ihåg när det var nu. Det kanske var under länge sedan. Och vi fick sitta vaka över henne. Mm. Och då la jag upp och började sticka den första. Mm. Och så minns du det? Ja. Och så det är liksom mina mormors vantar. Mm. Hon gick ju bort väldigt snabbt. Okay. Så sen låg de jättelänge. Hade du svårt att använda dem? Nej, alltså jag gjorde inte färdigt dem. Nej. Jag hade bara stickat en liten bit på ena. Okay. Och sen tog det flera år innan jag klarade av att sticka färdigt dem. Men det här är mina absoluta favoriter.
Jag tycker jättemycket om dem. Jag sitter och tittar här. Det är små pluppar inuti flätorna här. Du kan se det. Jag älskar att sticka pluppar. Det är så kul. Och det är så vackert också. Ja. Väldigt fint mönster. Ja. Sen är det ju... vad det heter, det är baksidan på slätstickningen. Ja, just det. Som är utåt. Ja. Ja. Snygga. Så de är favoriter. Ja, då ska jag gå vidare då. Jag gör så här. Jag har en vanta varje sort. Det är fler som har det. Jag har denna. Ja. Som jag har stickat. Egentligen så var det så att jag hade kvar garn när jag stickade Louis. Mm. En tröja från från Yllet. Mm. Yllet på Gotland där. Deras tvåtrådiga ullgarn. Och så tänkte jag måste testa och sticka denna vanten. För den finns i det här häftet. Som heter Solveigs vanthäfte 1. Hon har flera häften så det är därför det är numrerat. Och jag tyckte om dem. Och den här vanten är ju jättesnygg med... Det är väl en lettisk fläta, det heter så. Ja. Och det är mönstrade. Och så ser den ut på baksidan. Så att jag har väl tänkt att jag skulle skaffa den där garnen. För det tog slut sen, så det räckte inte. Nej, vad synd. Ja. Men den finns här i... Och nu ska vi se vad den heter. Utendal heter den. Det är alpackor på. Ja, så det är alpackor på. Och det finns en liten berättelse om varje vante. Jag ska inte gå så ingående på det nu, för då blir vi aldrig färdiga. Sen var det så att jag föll för den här vanten. Den finns på baksidan av boken. Jag tycker om de här färgglada vantarna. Jag fick sticka tre. Ja. Därför jag stickade en. Innan vi åkte på en semesterresa. Sen kom jag hem och så stickade jag denna. Och då blev den jättestor. Så jag hade en liten och en stor vante. Och sen när jag hade kommit upp till stressnivån igen så stickade jag en till. Och så fick jag två lika stora vantar. Och den heter... Eller ett till. Det gjorde jag när jag gick på... högstadiet, stickade Lovika vantar. Den ena var jättestor och den andra var liten. Den heter Manda. Och det är inspirerat från något som heter munkabälte. Ett vävmönster. Mm. Så här har vi ett vävmönster igen. Mm. Och jag ska se. Kampes tvåtrådiga är detta då. I det. Mm. Så det köpte jag då massor med färger och garner när jag ändå skulle ha. Ja. Och min dotter fick dem sen. Men jag vet att det har gått hål på dem. Så. Ja, du får tova den lite. Ja, får tova den lite. Ja. Så. Mm. Ska jag ta nästa? Mm. Ska vi se. 2017 tror jag det var. Så gjorde Järbo och Maja Karlsson ett mönster som kallades för nyårsvanten och nyårsstrumpan eller sockan. Och då stickade jag den här först. Så står det 2017. Mm. Jag tror att det var så att man stickade den 2016 kanske. Och sen att man skulle vara klar till nyår då. Och då var det nya året 2017. Då välkomnar man det nya året. Ja, och sen gjorde jag en året efter också då. Så det står 2018. Ja. På den. De är väl använda. Jag ser det. Men det ska ju sticka. Så de är, den här är stickad i Järbo mellanragi. Mm. Den här är stickad i Sju bröder. Så det är lite grövre. Därför är den lite större. Jag tycker det är väldigt snyggt med grått och rött ihop. Ja. Den vanten. Ja. Och strumporna som jag stickade också. De är sådana lite kortare strumpor. De har jag fått laga flera gånger för att de är nästan uppslitna. Mm. Vad härligt att du gör det också. Ja. Ja. Så det var Maja Karlsson igen där. Ja, ja. Mm. Då går jag vidare med Maja Karlsson. Ja, nej. Jag skaffade mig den här boken. Oj, 35 vantar. Mm.
Och den är helt enorm. Så efter jag hade skaffat med den, så ni ser ju, det är ju lappar överallt. Den vill jag göra, den vill jag göra, den vill jag göra, den vill jag göra. Och jag har också en hel, en stor korg alltså, full med Rauma fin ull då, som de flesta av vantarna är stickade i där. Men den här vanten, den hade jag väl något restgarn då. Jag bara var sugen på att sticka. Jag tror den heter Rand, just det. Och det har jag stickat ifrån mellanraggi. Mm. Mellanraggi, inte juniorraggi då. Mellanraggi. Inte bara junior. Ja. Så, den är en ganska tunn vante. Enkel som jag tänker, om man vill vara lite... Jättesöt. Ja, den är jättesöt och enkel. Mm. Fin i sin enkelhet, så att säga. Ja. Så det var rand. Sen stickade jag... Den kommer ju inte ifrån denna bok. Jag har stickat några, jag kan visa dem först också. Några julklappar till då. Där hade vi rand. Ja, det var sonen, han som frös om händerna. Han fick, syns det där, nu ser jag inte för. Jag måste titta så jag ser, nu syns det. Den här vanten heter Ulla. Och mönstret har Maja inspirerats av från en keramiker, tror jag att hon var, en keramiker som heter Ulla Nilsson. Mm. Och vanten bygger då på en av Ulla Nilssons mest omtyckta dekorer. Nu är det så här också att mina barns farmor heter Ulla Nilsson. Ja. Så jag tyckte att Kim skulle få en vante då som heter Ulla. Ja. Så det har han fått då. Ja. De var jätteroliga att sticka också. Mm. Så det är väl de jag har gjort ifrån boken, 35 vantar. Mm. Och när jag ändå är på Maja Karlsson så tänkte jag att jag tar, för hon gör ju, gör ändå varje år så jag var, en julvante. Tror det. Ja. Så det här tänkte jag då, jag hänger med på julvanten, jag tror det här var 2018. Mm. Och då har jag, det är lätt loop jag stickat, det är restgarn från en islandströja som jag stickat till mig. Och så tänkte jag att jag skulle få ett par snygga vantar. Men det blev till Kalle. Ja. Men de använder den flitigt. På händerna så sticks det inte så farligt som på kroppen. Nej. På honom då. Så det var julvanten. Mm. Sen har hon ju gjort 2019s julvantar är ju så fina. Ja. Så de har jag tänkt jag ska göra. Men det har jag inte gjort än. Så att, nu lämnar vi Maja lite då. Så. Precis. Ja. I våras så hade min son som då gick i trean. De gjorde en musikal. I klassen. Just det. Och han skulle då spela varg i den här. Varg och hund tror jag. Och skulle då kläs ut. Så vaha, och då började ju min hjärna genast arbetas. Bara, jag kan ju virka en svans och kan ju göra öron och du vet. Alltihopa. Så det gjorde jag. Jag försökte faktiskt hitta en bild. Jag har inte tagit foto på honom när han har sin mundering på sig. Han var jättefin kan jag säga. För jag var där och tittade. Så jag virkade öron som jag satte på ett diadem. Och så hade han de så gråa öron. Mm. Och sen virkade jag en grå lång svans. Och sen visste jag ju att jag hade sett de här vantarna. De heter... Frizzy Mittens. Och jag tänkte att det här är ju liksom de perfekta vargtassarna. Ja, verkligen. Alltså de är så häftiga. Och de var så roliga att sticka. Och han älskade dem. Ja. Så sa jag, jag stickar dem sa jag, så att de passar till mig så att jag kan använda dem. Om inte du vill använda dem. Mm. Sen, nu får vi se, han kanske vill använda dem nu. De här då, är det ungefär som när man gör en ryamatta eller hur fixar man till dem? Ja, man stickar och sen drar man liksom fram öglor och sen fäster man dem med hjälp av maskorna. Mm. Jag ska inte avslöja för mycket. Nej, det får du inte göra. Och sen börjar man, så det syns bättre på insidan tror jag, att längst ner börjat med den mörkgrå. Mm. Och sen melerar man in då ljusare. Ja, så du har stickat med två trådar där. Ja, så det är dubbeltråd hela tiden. Och sen melerar man in det ljusaste. Och sen, och så blir det samma då på det fluffiga. Det är Jenny Bäckman som har gjort mönstret. Hon heter Jenny Elika på Instagram. Mm. Och det var något samarbete med Magasin Duett. Jag har för mig. Mm. De stickade i supersoft. Och han var en helt perfekt varg. Ja, det var en... Får vi se om jag får använda honom nu kanske.
Jätteduktig. Ja. Visst sjöng han? Ja. Alldeles ensam. Ja, ja. Ja, han var en, ja. Rock, en deprimerad rockande varg. Ja. Som spelade och sjöng. Ja. Ja. Ja, gulligt. Ja. Ha, då ska jag se. Då är det min tur tror jag, va? Ja. Det där var julvanten. Den har jag redan pratat om. Mm, då kommer vi till... Jag har tre vantar. Igen, men det här är tumvanten som heter Asta. Och jag har ju tidigare pratat om i tidigare avsnitt om en butik i Stockholm som heter Litet Nystan. Och jag får ju nyhetsbrev ifrån dem. Mm. Och i ett av de nyhetsbreven så var den här vanten med. Och jag blev så förtjust i flätmönstret och att det går... Att man avslutar det, det går ju lite snett, ja. Så här. Och så är det, det är väl falska flätor här upp till, tycker jag det ser ut som då. Och det är det kanske här med, jag minns inte, det var så länge sedan då. Ja, falska flätor står det här, så jag har ju rätt. Och det är Visjö tvåtrådigt ullgarn från Östergötlands ullspinneri. Så de köpte jag när jag var på Litet Nystan då. Mm. Jag har använt dem lite grann. Mm. Och har du tre vantar? Ja, det blev en stor och en liten. Jag var på semester igen eller något. Ja. När jag varit på semester så är jag så avslappnad och så. Designen heter, jag har inte sagt designer på flera, vet jag. Men hon heter Marianne Larsson. Mm. Och jag tror hon är, kan kopplas ihop med Litet Nystan. Ja. Mm. Mm. Men jag är inte helt undra om jag tror det. Mm. Att hon är en av dem som har butiken. Mm. Men jättefina. Mm. Jag gillar de här lite mer gammeldags, rustika. Fint så. Med flätor. Mm. Jag har ett par kvar. Ja. Mm. Det här är mantarna som jag ska använda när det blir istid. De är stickade i Arlafors Loopy. Ja. Och wow. De här går det inte att frysa i. Åh, vad tjocka de är. Ja, de är jättetjocka. Ska jag visa på för strax. Ja. Mönstret är Bellas Mittens. Bella från, vad heter de serierna då? Det är någon vampyrfilm. Ja. Och hon som har designat dem heter Marielle Henault. Mm. Och den är stickad i Arlafors Loopy. Det är ju tjockt redan från början. Mm. Men sen har jag ju då fodrat de här vantarna med förgarn från Ölands Ullcentrum. Så jag har tagit små tussar av förgarn, ospunnet garn. Och sen har jag bundit fast det i hela vanten och även i tummen. Nu tar jag inte ut den för den är svår att pilla in igen. Så de här vantarna går det inte att frysa i. Jag har inte använt dem jättemycket. Det är inte så kallt i södra Sverige. Nej, det har varit väldigt milt de senaste vintrarna. Ja, men, jag önskar mig en riktigt kall vinter nu. Ja, men jag är expert på att frysa om händerna. Mm. Så att, och då är de, skulle det bli mer än 10 minusgrader så är de här ovärdeliga kanske. Jättehäftiga. Och sen långa med sig man riktigt. Ja. Ja. Fin. Vem kunde ana att det fanns där på insidan? Ja. Ja, det var alla mina väntar. Mm. I början av, innan jag hade blivit jättenördig, men jag hade ändå hittat till Ravelry då. Jag tror det var 2015, så var det en grupp där som heter I Make Mittens. Mm. Och de hade en mysteriestickning. Och då gjorde jag dessa vantar. Och mysteriestickning, det betyder att man vet ju inte hur vanten kommer att se ut. Utan de släpper en del i taget. Jag tror man släppte 4 delar innan. Och garnet var jag uppe i vår lokala garnaffär. Den som jag ibland har lite dåligt samvete för. Jag tycker att jag borde handla mer där. Mm. Men då gjorde jag det. Och jag tror att det är ett droppsgarn. För hon säljer ju drops där. Nej, det är inte. Det är Sandnes garn. Mini alpaka.
Och jag skriver färgerna sen så behöver jag inte. Men det var jätteroligt att sitta där och välja färger. Och sen så, när man inte vet också, ja, så får man ju komponera lite vart efter. Men jag blir jättenöjd med dem. De är, och jättesköna. Så. Jättefina. Verkligen. De har ett namn också. Men det skriver jag sen, för det har jag glömt bort. Ja. Så, men det var den mysteriestickningen. Jag tror att den var 2015. Ja. Så det är rätt så länge sedan. Ja. Du hade inte mer, så då går jag vidare. Jag är nästan färdig också, så att jag har några stycken kvar. Det går ju inte att låta bli, utan man måste nämna Sofia Kammerborn, som gör ju fantastiska både vant- och sockmönster och andra mönster också. Mm. Så jag har stickat dessa som heter Visby. Och garnet som de här är i, det har jag köpt på Gotland. Uppe i Stenkyrka tror jag det heter på Gotland där. Där de har ett ullspinneri. Ja, men det stämmer nog. Jag kan inte hitta det i mina... Jo, Gotlandsull från Stenkyrka ullspinneri. Det är jättehärligt. Det blir så här kompakt och sköna vantar. Ja. Så de blev till mig då. För när jag stickar vantar, då gör jag inte, håller jag inte på så här med masktäthet. Och bara kör jag. Sen så har jag en ensam vanter. Två andra har min dotter. Ja, det blev tre. Så det blir ju... Men den passar ju dig. Eller? Den passar jättebra till mig. Så kanske jag ska sticka. Och sen så fick min svärson ett par blåa också då, i julklapp. De ligger faktiskt i min önskelista också. Ja, de är jätteroliga att sticka med. En kul detalj tycker jag är tummen här. De här randningen där som bryter av mot kvadratiska mönstret där. Så. Och sen så har jag också stickat Sagostad. Ja, de är så vackra. Då har jag gjort flera stycken utav. Det är inte så vanligt att jag stickar saker fler än en gång. Men de här är så roliga och så vackra. Och blir så olika beroende på vilka färger och garner man använder. Så det här är Kalles. Men jag har stickat till hans dotter också, som hon fick i julklapp då. Så. Och sen, hon har ju fler mönster. Så att det kommer säkert mer det här. Vad har jag stickat dem i? Rauma finullgarn är Sagostad här då. Och jag skriver sen. Så. Det var Sofia. Och så mitt sista som ligger i botten. Och som kommer in på designspaningen då. Och det här gjorde jag. Jag har alltså ett par fingervantar. Som heter Shetlands stjärna. Och det är ju Spindrift från Jamesons som det är stickat i. Så det här är ju ett riktigt rustikt ullgarn. Det var då jag fick köpa med en förstoringslampa. För att jag fick sitta och denna stjärnan. Alltså det ser ju inte ett par små vantar, men det tog väldigt lång tid. För det är ju små stickor, ett liten stickstorlek och... Ja, tajt. Men det här är mina favorit number one. Det är dessa. Och sen så fanns det också mönster på halvvantar. Så då gjorde jag med ett par halvvantar också. Och de här är ju perfekta att ha när man är ute i trädgården. Så. Eller om man vill ha mobil i handen. Någon gång kanske så. Och då trodde jag att det var Johannes som var den som var designer bakom detta. Men det var ju hennes kompanjon. Helene Wallin som har gjort de här för luftmasken då. Men jag har letat lite på nätet, så de finns på Ravelry i alla fall om jag skulle vara intresserad av att göra dem. Och sen har jag då försökt, för då tänkte jag då ska jag ta reda på lite om Helene Wallin men även Johanne då, för att det är ju två tjejer, damer som gör avtryck i stickvärlden eller handarbetsvärlden tycker jag. Och de har ju tillsammans podcasten Nordic Knitting.
Och det var nog så, de har påverkat mig jättemycket framåt i min stickning. Ja. För att när jag, kanske att jag köpte någon handarbetstidning eller någonting. Mm. Och så läste jag om att den här podden fanns. Jag tror de startar 2015. Ja, kan det stämma. Ja, och det var då som, så att jag får nog skilja på dem att jag har blivit riktigt nördig efter det. För de har, fördjupar sig ju saker och ting när de pratar om stickning. Mm. Så. Men Helene Wallin då, som då är den som är designer bakom de här vackra vantarna. Hon jobbar som handläggare i nämnden för hemslöjdsfrågor. Ja. Vilket jag inte ens visste att det fanns något, men nu vet jag det. Och förkortningen är NFH och det är en statlig myndighet som ligger under Kulturdepartementet. Och som ska stärka hemslöjdsverksamheten i hela Sverige. Och de fördelar också statligt stöd till hemslöjdsverksamhet. Så jag antar att man kan söka pengar för projektet. Och sen så driver de då podcasten då, Nordic Knitting, som de då säger är en podcast om långsam och krånglig stickning. Ja. Här ska det inte vara stora stickor och så, utan det ska vara smått och krångligt och det ska ta tid. Helena översätter också stickbeskrivningar och hon samarbetar lite med förlag och författare kring publikationer om stickning. Och så brukar hon också anlita som workshopsledare i olika sticktekniker och föreläser i ämnet om stickning. Mm. Och så har hon också en blogg som jag vet inte hur aktiv hon är på den, men den heter En till stickblogg. Mm. Sen var hon också med och starta föreningen Sticka. Sveriges stickförening. Ja. Där har jag varit med tidigare, varit medlem. Jag är det inte just nu, men sen är det går inte att få reda på så det är jättemycket. Alltså, de är ändå lite hemliga så här om man ska söka och hitta fakta. Men jag har fått fram att Helena är född och uppvuxen i Mora, men hon bor ju i Stockholm nu. Mm. Och hon har med sig sticktraditioner från sin uppväxt. Mm. Och sen då så har hon hamnat i Stockholm. Och sen är det så här att hon och Johanne då, båda två när de var yngre och även nu förstås, gissar jag, de älskade att sticka mönster utav Alice Starmore. Ja. Och det var väldigt svårt att få tag i hennes böcker på den tiden och hennes mönster. Och de tror att det är så de lärde känna varandra. Att Johanne höll på och googlade runt på nätet. Och Helena hade sin stickblogg. Och sen så upptäckte hon att det fanns en till som hade stickat tröjan Cromarty. Tror jag man uttalade. I bomull. Och då säger de så här. För de här två tycker jag har en sån här härlig humor. Ja. Alltså en lugn humor. Ja. Man liksom. Ja. Det bara kommer något roligt. Mm. Och så fattar man inte förrän en liten stund efteråt. Att det där var jätteroligt sagt. Och då säger de så att bara smått galna människor stickar den i bomull. För om man har den på sig så bör man inte gå på gymmet. För då har man redan matchvikten efter att ha burit den tunga tröjan då. Så att Johanne upptäckte att hon hade en själsfrände när hon hittade till Helenes blogg då. Sen är ju båda två erfarna kursledare och väldigt duktiga på mönsterstickning. Ja. Och i Nordic Knitting så har de ju haft en mysteriestickning. Ja. Och då har det varit en mössa. Mm. Och jag tror den börjar 2015. Mm. Då var jag med och jag stickade en mössa som jag kan lägga in en bild på. Den blev jättefin. Mm. Men den bor hemma hos min dotter nu som tog med sig den. För att jag tänkte jag skulle vara supernoga. Så gjorde jag en flätad uppläggning runt om. Ja. Men den gick inte på mitt huvud. Nej. Och så innan jag hann och fixa till det så tyckte han att ja, men den kan Stina ha. Ja. Så den är där nu. Mm. Men jättefina mönster gör de. Ja. Och Johanne då, hon är ju känd för att ha startat upp två sticktidningar nu. Mm. Dels var det ju den som du var med i då, Stickat och sånt, denna. Som är en jättetrevlig handarbetstidning. Det är kul att det finns lite sånt som man kan köpa. Ja. Och sen nu så är det en ny tidning som heter Enkla maskor. Alltså för nybörjaren.
Så det är lite lättare och enklare mönster och mer förklaringar och så. Så de ligger då Johanne bakom. Mm. Och sen vill man då hitta dem på Instagram så heter Johanne Borntonytt och Helene heter en till. Ja. Så det skriver jag här. Mm. Så det var min lilla spaning. Ja. Och jag var inne och lyssnade på dem då på deras första avsnitt. Ja. Och då fick jag reda på lite. För jag tänkte, var ska jag få reda på någonting om dem? Det var ju smart. Men då tänkte jag, det första avsnittet måste ju. Och de har gjort väldigt många avsnitt nu. Mm. Många bra. Väl värda att lyssna på. Ja, bland annat ett av dem intervjuar Ivar Asplund som pratar om hans kält i sager. Ja. Så ett av de senaste avsnitten kan man lyssna på det. Mm. Ja, det var min lilla spaning. Ja, var har vi kommit nu? Det var vänta vi har gjort, det var vänta, vänta, väntar och vi har pratat om det och design. Vet du, jag kommer fram till den har vi glömt. Färdiga projekt. Jajamän, färdiga projekt. Det är så rörigt omkring här nu. Så att, nu får du börja. Nu har jag pratat så mycket här. Jag var med i en teststickning. Det var så här att en tjej som heter Aftenstrick på Instagram. Mm. Det har hon inte än, ja. Norsk kvinna. Hon hade gjort ett klänningsmönster till sin, eller hon hade gjort en klänning till sin dotter som hon tänkte sån här enkel, snabb att sticka, funka på förskolan eller vad som helst som man kan ha slita på liksom. Mm. Och sen ville hon då göra mönster på den. Mm. Så då eftersökte hon teststickare så jag hakade på där. Så jag har gjort den här lilla. Min blev randig, hennes i mönstret är enfärgad. Mm. Enkel är raglan. Mm. Det är en liten, liten knapp längst upp i ribben. Det kan vara bra så att det kommer syns över huvudet med. Ja, speciellt kanske i min då. Jag har stickat den här i bomull, bambu, bomullskan från Adlibris. Det är jättemjukt. Ja, ska bli en julklapp till min brors dotter, det tänkt. Så den är stickad i storlek 2-3 år. Okay. Men mönstret finns från prematur upp till 8 år. Oj. Så det här är ju liksom, är man ute efter enkel det är klänning. Det är stickning det här också. Ja, som ungarna kan ha och slita på hur mycket som helst så är det här perfekt. Ja. Så den är klar, så den julklapp. Ja, vad skönt. Då har du en julklapp räddad. En julklapp färdig. Mm. Ja, ska jag fortsätta? Ja, ska du? Kör på det. Sen när jag fyllde år så fick jag boken Tant Ultus tröjor. Och jag har tänkt länge att jag måste lägga upp någonting från den boken. Det blev lite komiskt då att det första jag sticker från Tant Ultus tröjor är ett par strumpor. Det här är sockan Valborg. Från boken Tant Ultus tröjor då. Som är en kort strumpa eller kort socka. Det satt jag och tittade på här om kvällen för jag har den boken. Utanför blocken. Ja, den är jättesnygg. Ja. Gillar det. Och sen är det liksom, ja, det är små, och det är små pluppar då i och sen är det sån här, vad heter det då? Det heter det broken rib tror jag det heter. Ja. Som man stickar ett varv rib, en gång en rib. Och så nästa varv så stickar man då bara räta och man stickar runt. Mm. Och det är det hela vägen här. Och sen, den är också jättesugen på att sticka. Himla trevlig. Jättefin. Ska också bli en present. Ska bli en födelsedagspresent. Mm. Till min kompis. Ha? Ja. Ja, jag har du mera färdiga? Den här visade jag ju förra gången. Ja, just det. Då höll jag ju på att sticka den. Jag hade ju fått garn slut. Men nu är den klar. Det här är Ursa. Ja. Av Jacqueline Kylsläck. Stickad i Adlibris Alpaca Cloud. Väldigt. Den är dubbelt garn. Så den är supertjock och supervarm och jag har inte använt den ännu. Det har varit alldeles för varm. Det får vänta. Ja, men jag älskar den här detaljen med
patentstickning här som går upp som en. Ja, det är snyggt det här som går upp i mitten. Ja. Och det gör det ju på ryggen också. Ja, sen. Det är likadant på ryggen. Jättefina detaljer. Även här i hela sidan. Och under ärmen också. Och så kan jag tänka mig att den går ganska snabbt med. Så har man ja, lite det gör den. Så. Och den är ju, hon designar ju kläder då för att det ska fungera även i större storlekar. Mm. Så den här, då är det förkortade varv här över bysten. Så man kan knöla sig. Så att man då kan få extra tyg över bysten. Man behöver. Precis, en tröja för mig. Ja, jag har med. Lagt till några faktiskt. Ja. Mm. Och sen stickar man ju den lilla längden man känner för. Ja. Den är så här kort kroppt i mönstret. Den kommer nog bli gosig. Det tror jag också. Ja. Mm. När det blir kallt. Ja. Då är det kallt inne på skolan med. Just det är perfekt att ha ju. Ja, Ja det var mina färdiga. Ja. Ett färdigt projekt som jag ju visade sist, det var ju dockkläderna till Viola. Mm. Jag stickade ett par byxor också sen. Mm. Och jag tänkte så här, för hon har ju fått det och hon blev jätteglad. Och hon har också fått sin tröja då, Malik. Och jag tänkte att för den som vill stanna kvar efter vårt avsnitt är slut, så kommer jag lägga in en jättekort liten filmsnutt när hon öppnar paketet, för det filmade jag. Ja. Så, och det är så roligt att se. Mm. Men hon sprang omkring med sin tröja och dockan fick kläderna på. Men det var lite trångt. Ja. Så dockan fick visa magen. Ja. Så jag kanske får sticka om det lite. Men efter det så har jag ju också stickat en till Malik till Stina. Och nu är den färdig också. Så jag säger inte så mycket om den för att det är ju samma tröja som jag pratat om, men nu är det 10 år istället. För Stina vill ju ha en tröja. Ja. Likadan som Viola. Ja. Och nu så kommer hon snart ner och hälsa på mormor. Så då ska hon få denna. Mm. Sen har jag bara ett projekt till som är färdigt. Och det är de här septembersockerna. Eller de heter Minty Socks. Och då är det ett, inte flätmönster, utan ett spetsmönster på sidan, så att på ena sidan är det spets men inte på den andra, så det är alltså en höger och vänster fot. Annars är det inget konstigt, en ribb med vridna räta masker och jag hade, man skulle tänka på, den heter ju Minty Socks då, och då föreslog Kia att man skulle tänka på sitt favoritte. Och det är ju licorice mint, yogiskt te som jag gillar jättemycket. Så råkar jag ha ett svart, eller det är ju lite melerat lakris. Den hette något med lakris också, så att, det är de sockorna. Och Debbie Ford heter designen. Och det är ju gratis mönster då, för det är ju Free Socks 2020. Så det var färdiga. Jag tror jag har tagit mig igenom allt som var i ankorgar här nu. Ja. Ja, så då kanske vi ändå är vid den där punkten som jag pratade om. Ja, precis. Det är 2 punkter kvar, va? Virkfrökens sjalsvepning. Ska jag ta på mig sjalen igen? Ja. Hur du gör? Ja, en sån här avlång, kan man kalla den triangulär sjal. Den är ju lite avkapad, men brukar jag oftast göra så här med. Så runt. Och så rättar man bara till den. Så här. Idag när jag tog på mig den här så gjorde jag så att jag stoppade in ändarna. För att jag tyckte att jag ville visa min fina tröja. Ja. Så då stoppade jag bara in ändarna bak. Under. Mm. Det är det som är, för då kommer ju det här, om man har det fram så kommer ju det till sin rätt också. Sen ser man ju inte att det är Wonder Woman längre, men det kvittar ju. Då får man ha den på ryggen. Ja, precis. Ja. Oftast bär jag en triangulär sjal på det här sättet. Mm. Ja. Mm. Ja. Ja, du ska ju snart sticka en ny sjal till. Ja, det ska jag. Det finns en anledning till att jag bara har ett pågående projekt. Och det är för att jag laddar upp inför Westnitz mysteriekal som börjar på fredag den 9:e. Mm.
jag vet att det är mycket arbete med hans sjalar. Mm. Det brukar vara ett ganska högt tempo på de här mysteriekarlarna. Och ja, jag brukar inte hinna göra mycket mer än den ledtråden, om jag ens hinner det på en vecka. För han släpper en ny ledtråd varje vecka. Tror det är så nu också. Har du fått någon hint om vad det kommer att handla om? Nej, den heter ju Slipstravaganza, så jag gissar på att den kommer innehålla slipstitches, alltså lyfta maskor. Mm. Jag har rotat fram lite bomullins blandningar hemma som jag ska sticka ur. Så den kommer bli lite melerad på vissa ställen och enfärgad på andra ställen. Så får jag se. Jag har en hel hög med sådana rullar, eller vad man ska säga, med sånt garn. Så att jag tänker ta det lite efter som det kommer. Han rekommenderar att man har en grundfärg och att man då ska ha 2 hundrajamsnystan av den. Och sen att man ska ha 3 kontrastfärger då till den. Så lite ledning får man där i alla fall av garnval då. Så jag tänker ungefär 4 färger eller så. Och sen vet man ju ingenting, så det ska bli jättespännande. Det tycker jag också, det ska bli kul. Jag är lite sugen, men jag får sitta på händerna när det gäller det. Utan nu ska Isagers gåsaga bli klar. Och sen har jag något mer på gång, men det berättar jag nästa gång istället. Men det är lite därför jag inte har gett mig in i Isagers ännu heller, utan jag känner att jag vill få undan detta nu. Så att, Ja, men då har vi nog tagit oss igenom det. Jag ser 1 timme och 40 minuter. Hoppas ni inte har somnat. Nej, precis. Dela upp det i små episoder. Precis. Så vi tänker väl att om en månad ungefär. Det är ungefär runt den 15 eller 10 eller sådär. Vi har tänkt, men med lite förskjutningar beroende på hur livet ser ut och så. Så tänker vi ett nytt avsnitt. Vi får se lite vad vi ska planera in då. Men garanterat kommer vi se en sjal i alla fall. Då önskar vi er en fortsatt härlig höst med mycket sticktid. Så ses vi om en månad igen. Ha det så gott. Hej då. Hej då. Vi stänger dörren om oss och så. Hur ska vi liksom veta? Vi säger 1, 2, 3 överallt. Ute där på FaceTime. Nej, går du ut där på Facebook?